but nothing is working. I won't stop, I won't say I've had enough. Tonight, I start the fire. Erik Gustafsson från distans. Frölunda räddar säsongen vidare och tvingar fram en sjunde och helt avgörande SM-kvartsfinal. Spelen nu är ett överläge. Erik Gustafsson avgör matchen. I'll try to get myself higher. Let's go. Lindgren tätt i ryggen, passningen går hem med liten marginal! Och titta, så har smällt!